Jag kör väl två åt gången eller det blir en sån här start i morgon. Så ska vi ta den nu. Jag höll ju på här med snöslungan och så. Fortfarande skitdåre som man säger. Alltså. Jag ska ta och vända på kameran här nu. Sådär ser den ut. Och jag körde den där 5 svängar, 20 minuter på varje då med vatten och använde i princip bara citronsyran. Ser ut sådär han bara. Och 50-60 grader där nästan. Just nu så står den här för att jag kan inte sätta den här. De här delarna är ju nu då har jag kört. Det är 50 sängen där. Jag ska tro det. Och hur som helst då. Trott eller ej då, men snöslungan där, vet du, den alltså första rycket klockren, alltså han gick sen, som när han var ny. Så det här med att ren förgasa manuellt, det är inte så jävla lätt det gäller, utan runt överflöten, den kom in på ett annat sätt i alla små kanaler. Det är oftast de som ställer till det på lågfarten. Snöslungan funkar på full rulle. Och så fort jag sänkte gasen, då började han att ställa tändningen. Och då var det ju det här pendlande gången. Och tomgång, det var ju liksom inte att tänka på ens använda. Utan den, där dog han liksom direkt. Det är ganska varmt här nu. Jag ska kika på och ta upp. En knasare här får vi se. Nu kommer han, vet du. Oj, ja, så här såg de väl ut när de var ny. Ska jag tro. Han är clean som en vissel, vet du. Finns inte tillstymmelse till smuss i den här. Nu ska vi ta och doppa ner lite färskvatten här. Och sen det är bra med den här också när man kör dem så här varmt. Då torkar ju allting ur. Och jag brukar ju i och för sig blåsa den då, va, men alltså en beläggning inne i flottörhuset som var ja, som nästan som cement när man petar på den botten. Så det här känns väl bra. Känns lovande. Så den sova i burk nummer 2 där. Nu ska vi ta och tappa ur vattnet så vi får ut alla små detaljer i det här. Jag vill inte gärna ta i den här korgen med fingrarna här nu, utan
Trottoarerna ligger och guppar här, så de får man ju ta och putsa av lite manuellt. Men de har ju fått sen en liten dust om och nu. Så då ska vi ta och slå av den här nu och tappa ur lite vatten på den, får vi se. Man bara hoppas att det inte följer med några grejer ute genom avloppet. Ja, men det är en ganska bra korg på den här, så man kan sätta fast grejerna ganska bra i den. Det är liksom några små, där fötterna sitter, där kan man stoppa som lite små skruvar och så här då. Där kommer det fram ett flottörlock där. Borde vi kunna se det andra också snart. Är det där? Så jag ska ta ur den här slangen nu. Så börjar vi se lite grejer här. Blandskruvarna ligger där. Jag tog ju två åt gången nu för att man inte ska blanda ihop grejer, så man vet vilken pryl som hör till vilken gaser. En packning har åkt iväg lite där. Ja, jag ska ta och göra rent det här lite bättre när jag blåser rent det, så hörs vi så då från 02 garage. Jag fixar till det med lite slangbyten och grejer på de här. Det är lika bra när man har plockat igen allting där. Byta vakuumslangar och bensinslangar, klammer. Ja, säg så då. Hej då.